Idag är det internationella kvinnodagen. Grattis! Nej, det här är ingen fucking födelsedag. Sluta säga grattis. Jag vill inte ha ros. Jag vill inte ha rosa prinsesstårta och sitta och äta den med dig och bara, sitta i sin fint, ja! Nej, den här dagen är till för att vi ska organisera oss, synliggöra att kvinnor över hela världen våldtas, mördas, torteras, kontrolleras, diskrimineras, förminskas enbart för att de är kvinnor. Det är det den här dagen är till för. Samla kraft, information, lära oss av varandra, lyssna, försöka förstå hur vi ska komma vidare, jobba lösningsorienterat varje dag det här året. Det är internationella kvinnodagen varje dag om man tycker att jämställdhet är ett problem på riktigt. Vi vill inte ha en dag. Jag vill leva ett jämställt samhälle varje dag. Och det förtjänar vi. Och det kräver vi. Och vi tänker jobba hårt för det. Och jag tycker att det är fantastiskt att det finns så många människor där ute som tycker det här är viktigt. Som är solidariska. Män, kvinnor, icke-binära. Som vill vara med och göra skillnad. Tack, ni är fantastiska. Fundera på hur du kan hjälpa oss varje dag att komma framåt. Det här är inte en dag att bara sitta och liksom inspireras och tycka att kvinnor är mysiga och duktiga. Vi vet redan att vi är fan fantastiska. Precis som alla andra. Vi är amazing. Okej, vad ska vi göra för att komma framåt? Det är det den här dagen är till för. Okej, vad kan du göra? Kan du ta ställning? Kan du prata med dina vänner? Ha jämställdhetssnack oftare. Säga ifrån när det händer något sjukt. Visa civilkurage. Kan du gå med i en organisation? Jobba aktivt så du visar att du tror på det här. Och du är beredd att lägga ner din tid, din energi. För ett medmänskligt jämställt klimat. Där alla människor är lika mycket värda. Välkommen till jämställdhetskampen. Den pågår varje dag. Nu kör vi.